Människan har svårt att vara med sig själv därför att vi vet att vi inte är sanna mot oss själva väldigt ofta. Vi gör det som vi tror förväntas av oss. Och naturen ger möjligheter just att koppla upp sig mot ett större sammanhang och liksom få bort en massa distraktioner och stress.